Välkomna till Lidingö Golfklubb och ett sammandrag av ett håls matchspel mellan Thomas Pettersson och Annika Andersson. Thomas först, han har inte spelat sedan han blev portad från Falsterbo Golfklubb 94 efter att ha monat i klubbhuset. Bra träff, men den drar åt höger och jag tror att den, ja, den studsar ner i dammen. Annika då, tog grönt kort för ett par år sedan men sökt bort det under en resa till Rhodos i våras. Vi ser hur hon lyckas. Hon kan bättre än så. Så där ja, lite fejdad. 50 meter kort green, men helt okej. Okay. Och det är alltså Annika i golfbilen. Elegant, kan jag ta. Thomas då, utslaget alltså i dammen, vilket innebär att han måste droppa, plikta ett och slå sitt tredje. Provsving. Där slår han till, svagt skuren, men den går mot green och ja, den är bra. Den är mycket bra till och med. Han lägger sig ungefär 11 meter till höger om flaggan på tre slag och det här sätter självklart press på Annika. Som slår sitt tredje. Lite kort. Fjärde slaget då. Bättre. Upp på green via bunken. Thomas putt för bogey. 4. Mm. Rätt linje, men den räcker väl inte riktigt. Och vid flaggan Thomas charmiga caddy. Yvonne Lövlin. Mycket uppskattad för sitt engagemang och till glädje för sporten. Och Thomas han markerar som vanligt med sitt Mastercard. Annika har lagt sin första putt kort och har den här för 6. Aj, hålkant. 7 för Annika. Hon får putten. Thomas missade sin 2-meters putt för 5 men kan alltså avgöra här med en 6a. Och det gör han ju. Den sitter. Matchen är klar. Dagens golfare, Thomas Pettersson. Såna här hallar, det finns det över hela Sverige. Lite innebandy, lite pingis, lite basket, lite fotsvamp. Tidigare här idag så spelade klass 5B en riktigt, riktigt usel handbollsmatch här. Men det var just i en sån här hall som Magnus Wislander och Staffan Olsson startade sina handbollskarriärer. Och frågan vi har ställt oss ganska ofta är, hur länge sedan var det egentligen? Förlusten mot Danmark i handbolls-EM blev den definitiva slutpunkten på en fantastisk svensk idrottsepok. En av de svenskar som ändå höll hög klass i motgången, det var målvakten Peter Gentzel. Det här trots vissa problem inför turneringen. Bland annat så tvingades Peter Gentzel att stå upp under hela flygresan till Slovenien. Och min fråga är, varför stod han upp under flygresan till Slovenien? Det hade blivit en dubbelbokning. För att när han kom in, Gentzel kom in, så stod där en gammal gubbe med käpp och hade sagt att jag har det sätet. Och då är ju Gentzel gentleman, så han lät ju Staffan Olsson sitta. Han är oerhört trevlig. Det ser väldigt, väldigt mörkt ut tycker jag, med handbollen i Sverige överhuvudtaget. Vissa experter har ju jämfört återväxten i svensk handboll med Thomas Petterssons hårsäckar. Det är kul det här med handboll. De jobbar på en hyllnings-DVD nu om Wislander och Staffan Olssons karriär. De fyller 40 nästa år. Den ska heta Sagan om de två tornen. Det finns bonusmaterial där du är med från omklädningsrummet. Man ska klicka på det här Sagan om stringen. Det är från Tyskland, de scenerna. Handbollslandslaget har haft ett banbrytande samarbete med TV4. På vilket sätt, undrar jag? Ja, TV4 fick ju följa laget under en lång tid, vilket resulterade i den här underbart härliga dokumentären som gick för några år sedan, Grina gamla gubbar. Det kan vara det de... När vi ändå har Staffan att vilja fråga, så jag, ibland när man tittar på era matcher med landslaget så här, när ni är ute så är det timeout och så står ni alla där grabbar i en klunga och snackar och så där, och så kommer Bengan springande fram och säger, vad gör vi, vad gör vi? Blir man inte ibland säker på att vi spelar handboll, vi är match, vi är
final. Försök att häng med lite, Bengan. Vem brukar kallas för slangen? Det är sångaren i Brandsta City Släckers. Nej, jag tror det är Magnus Wislander, va? Bra, Magnus, du har rätt. När är det lämpligt att använda ett så kallat tigersprång? Ja, lämpligt vet jag inte, men... sist jag gjorde det var när jag kletade tigerbalsam under förhuden. Det var ett riktigt sånt. Då hoppar man till. Ja, ordentligt. Man kan göra det i volleyboll också. Det är alldeles riktigt, det är i volleyboll. När brukar man använda så kallade sockolbyxor? Sockolbyxor använder man när man sockolar. Eller annars vet jag inte. Jag vet inte annars. Det är i gymnastikens redskapsgrenar. Vad står förkortningen RSG för? Svenska Dyslektikerförbundet. Förlåt, RSG, det är sån här, det var för lätt. Robert Slynan Gustafsson. Nej, jag kan inte. Rytmisk sportgymnastik. Vad är orange och ungefär lika stort som en tennisboll? Ja, det kan jag inte säga här. Jag kan bara säga så här, prova det med tigerbalsam under förhuden. Då blir den... på den liten färgen, kan jag säga. Men... ser den ut som en bandyboll? Det svar är alltså bandyboll. Det är helt korrekt. Ni är klara, ni ser ingenting. Vi tar in kvällens första hemliga gäst. Välkommen in. Ni har 100 sekunder på er nu. Jag tror det bara går... Kom igen, Robert! Kom igen, jag har börjat! Jag vet inte vad det här är, alltså. Vad fan ser det fram? Vänta, det är helt upp och ner! Hur fan är en skott? Ah, ja. Här tar han slut i alla fall. Det är muskler. Det här är äckligt, alltså. Han har armen mellan benen. Va? Nej. Nej, det här måste väl vara... måste väl vara... Vad heter det? Det bravo! Måste det vara något? Aj, vänta! Ja, ribbstol. Okej, okay, en gissning. Gymnastik. Det är gymnastik, är rätt! Okej, fasen. Vad tycker panelen om basket? Det är så tråkigt. Alltså. Det är ju inget drag heller på läktarna. Alltså. När man ser svensk, det är så mesigt. Amerikanskt, det är världens tryck på läktarna och fart och grejer. Och sen kommentatorerna säger, oh, it's amazing, fantastic. I Sverige är det så här, ja, vi går ut med ett meddelande, en Volvo H3C. Du har halvljuset på, det är liksom man hör. Det är lite så. Det är lite så. Men de amerikanska basketstjärnorna, de lever i riktiga såna här rockstjärneliv. Man läser om Rodman, han har så här liksom, han bara färgar håret och det är brudar och ringer näsan och alla dörrkläpp i arslet liksom. Det är ingen lek. Det här börjar komma till Sverige nu. Jag vet en kille, Roger i Plannja, han har skaffat anställning. Det är lite rock sådär. Har ni sett den här kinesen som har gjort sån här framgång i NBA i Amerika? Den här Yao Ming. Han är alltså, ja. Kines, alltså 4 meter lång. Nej, inte nej, han är inte 4 meter, men han är kines. Men, redan de gamla grekerna spelade faktiskt någon slags korgboll. Fast tvärtom. Det gäller att slänga små korgar
på en boll så att flaskan satt på väggen så här. Men det var bara larvigt så han la jag. Här har vi något konstigt. Nord motsats. Syd. Ja. Och sen så, vad heter han, predikanten som var ihop med Carola? Runa. Ja, precis. Och ta väck sista bokstaven. Runa. Runa. Ja. Sydruna. Sydruna. Och sen lägger vi till en bokstav till efteråt som... Sydrunas. Som är, kan vara... Ja, precis. Sydrunas. Och sen har vi... det blåste en liten... Bris. Bris. Nej, jag kortare. Vind. Vad heter det där djuret som du hade som du söp med? Iller. Ja, första bokstaven. Ill. Ill, ja. En ill. Tyrannas ill. Tyrannas ill. Ja, nu ska vi ut och på halländska, om man ska spatsera på halländska. Vandra på halländska. Ja, man ska, ja men på svenska då, om man ska på vandra, svenska. Ja, ett annat ord, kort ord på vandra. Gå. Gå. Ja, och på halländska blir det gå. Ja, precis. Ilgao. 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 Och nu gör jag detta. Nu gick jag. Nej, nu. Va? Nu klubbar vi det här. Klubbar. Jag har beslutat mig att nu sluta verka. Jag fimpar. Jag bestämmer. Jag ska. Ha? Ilga och ska. Och så en sån går iväg på slutet. Vad heter det bokstaven? S. S, ja. S. Ilga och ska. Ja. En skådespelare som heter Salamander heter så i Ruben. Va? Ruben. Ruben. Ja. Och efternamnet är dubbel... Ja. Stammat. Ta lite tag. Ruben. Om man släpper en... om man släpper en säck med massa gummi på en asfalt, så hur låter det då? Splash. Nej. med massa handbollar i, hur låter det då? Boom. Ja. Boom, boom. Va? Boom, boom, boom. Vad tycker panelen om bordtennis? Bordtennis är ju den enda möbelsporten som har blivit riktigt, riktigt stor. Jag har fåtöljkörling till exempel, spelat bara i Luxemburg. Vitrinskåsbasket, det finns ju inte. Nej, vi får tala om det här med att man börjar bli fattig. Har du märkt det, Micke, att nu börjar det buska till sig rejält i öronen och i näsan? Sådär, jag märkte det här i sminken förut. Ett jävla rakande här. Ja. Har du börjat ansa också, eller? Ja. För vet, jag måste göra det. Jag ansar rejält för att vet, ett tag det buskar till sig något fruktansvärt. Jag kom på mig själv med att jag gick och nynna på signaturen till Det susar i sävet. Men du mötte inte du Stellan Bengtsson i semin? Där? Nej, det var nog J.E. som gjorde det sådär. Kan ha varit. Ja. Det var så läge sen där. Nej, men jag tror det var du. Men på tal om Stellan överhuvudtaget så kallas han ju mini-Stellan då. Ja, fortfarande liten. Ja, han är, det är ju bara för att han är så lång. Ja. Och du, Martin, du är ju ganska normal lång eller så. Kan man ju säga. Ja. Att du är ganska normal. Ja. Men då fattar inte jag varför tjejerna i sminket kallar dig mini-Martin. Det är konstigt. Vad tycker panelen om innebandy? Jag tycker väldigt, väldigt, väldigt illa om dig. Det sa en person till mig häromdagen. Och, han spelade innebandy. Ja, Balrog heter de, va? Balrog, ja. Det är ju alltså ett väsen i den här sagan om ringen egentligen. Det är ju någon slags ny trend nu att man ska döpa om lagen till olika figurer i ur sagoböcker. Jag vet att Leksand för nu har bytt namn till Barna i Bullerbyn. Jag spelar innebandy i Korpen och det är himla kul. Jag kan rekommendera det. Det är roliga namn på de här lagen. Al Bundy hette ett lag. Vi hade Bandidos och de här Liljeholmens innebandyklubb. Innebandy är ju blivit väldigt populärt att man spelar med jobbet liksom, att man träffas en dag i veckan, kanske onsdagar, och så spelar man då ihop, och man är kanske mellan 19 och 21 ute i Enskedehallen tydligen. Vad fan ringer ni aldrig mig för? Men
innebandy är en sport som uppfanns på fritidsgårdarna. Det dyker upp fler och fler såna här idrotter som har samma ursprung. Jag såg på TV här VM i peeping här, som alltså går ut på att man ska tjuvkika in på tjejernas omklädningsrum. Det var en grek som vann där. Han såg 4 vårtgårdar och en buske på 3,25. Det är världsrekord. ...1912 så var Sverige värd för de olympiska spelen. Då var Staffan Olsson bara 11 år gammal. Under några oförglömliga sommarveckor så fick svenskarna här på svensk mark för första gången uppleva de klassiska OS-grenarna. Simning, femkamp, skytte, till och med dragkamp faktiskt. Och frågan är väl egentligen, kommer det någonsin att bli ett nytt OS på svensk mark? Ja, det finns i alla fall de som aldrig slutar hoppas. Förra veckan beslutade Sveriges olympiska kommitté att ge Östersund ännu en möjlighet att ansöka om vinter-OS. Den här gången så gäller det 2014. Och kommunalråden i Jämtland tror att man har bättre chans än inför OS 2010 av en specifik orsak. Varför tror man att chansen är bättre inför 2014? För 2014 är det exakt 100 år sedan första gången Östersund inte fick arrangera OS. Men de är ju så säkra på att få det nu där uppe, så att de har ju till och med börjat med de här invigningsceremonierna nu. De har hyrt in 6000 samer som ska lägga sig ett mönster som föreställer en stor hembränningsapparat. Så att... Det är alltså, norrlänningar är inte kända för att stressa direkt. Men det 2010, här tror jag blir svårt. Det är mycket som ska göras. Städa omklädningsrummen och sätta på popcornsmaskinen. Frugan ska se banderoller. Det ska stå mål. Och sen är det pinna till slalommen. Det är 14, 15, 16 stycken. Nej, 2014, här kan, är på håret, men jag tror det kan gå. Engelska bookmakers bedömer att Östersund har ungefär samma chans att få OS som månen. Östersund är visserligen lite snösäkrare, men månen har ett bättre uteliv. Vad anordnades redan av antikens fenicier, egyptier och greker? Det första äntligen hemma-programmet faktiskt. Det är sant. Ja, inte många som vet. Det var så här. Ja, idag ska vi bygga vår egen pyramid. Allt behöver är några klippblock, 5x2 meter, 12 000 slavar och lite pluggmassa. Ja, nästa vecka ska Ingela virka ett galärskepp. Vi ses då. Det var fantastiskt. Det är ju alldeles rätt. Ja. Nej, men det enda jag vet om jag ska vara, det är fenicier var ett båtfolk, så det är något med båtsport, och jag antar att de inte seglar så mycket, så jag säger rodd. Roddtävlingar. Bra. Roddtävlingar. Ja, tänk till faktiskt. Vilket simsätt debuterade i Helsingfors OS 1952? Kan det vara sån här finsk krålsim från Karelen? Nej, ni vet. Ja, ni vet så. Vad sa han? Det har jag sett. På Öland så är det. Kallsuppad. Nej, men vad heter den där? Jag tyckte man hade lite drag av fjäril där. Hade man det? Fjärilsim. Det är alldeles riktigt, Mats. Det är fjärilsim. Vem använder en kikare och ett bröstskydd? Transvestit med fågelintresse. Jag kan det här också faktiskt. Du kan det här också? Ja. Det är bågskytte. Bågskytte, bra! Åh, Robert! Ja. Det är en kille! Om 5 månader så inleds OS i Aten och arrangörerna jobbar för fullt med att färdigställa arenorna.
Men många är missnöjda med hur arbetet fortskrider. Bland annat så har det internationella simförbundet kritiserat simanläggningen och menar att grekerna inte håller vad de har lovat. Vad är det för fel med simanläggningen i Aten? Vattnet går inte ända in i kaklet. Utan det blir... Det fattas en sån här bit. Vad snotna de blir när de närmar sig upplavet och slår i hakan i bara sån kant. Vad helvete. De kan inte det där grekerna. Men det är skandal. Alltså, de har en väldigt dålig organisation i Grekland. Jag kan bara se framför mig under OS hur det blir när svenska deltagare liksom... But when do we start the race? Yes. You wait, you pay me little money, I call my friend Stavros, and you pay him little money, and then we do race, okay? Fyra sims. Jag hade en teori om att det finns alltså fyra olika simsätt. Men alldeles nyss var det bara tre. Ja, och sen så, med ridning finns det, kan man trava och skritt och galopp och så. Okay. Men alltså, till exempel i löpning, där finns det ju bara ett sätt att ta sig fram på. Jag skulle se lite olika löpsätt. Man kan säga 100 meter totalt fritt. Så här. Sådär, va? Eller varför inte 100 meter Christer Pettersson? Hans, går de aldrig dig på nerverna, de här diverna? Jo, men du vet att man har ju varit med rätt många år så att man lär ju behärska sig. Det hade ju varit värre om att ta hand om landslaget när man var ung och het och smälla av på tessan och så att ta ditt tatuerade arsle och far åt helvete. Funkar liksom inte riktigt så, utan man får ju balansera upp det lite grann. Vad sa du nu då? Nej, jag sa snuttan, simmar du så långsamt som du vill så det är okej för min del. Och så simmar lite fortare alltså. Och invärtes så kände du bara... Ja, nita den jäveln. Ja. Alltså, Lars Frölander, han har ju kropp som en grekisk gud. Mm. Och det kan jag säga, om jag skulle vara tvingad att ha sex med en man, då skulle jag välja Lars Adaktusson. Det verkar vara en... Jaha, hon är stor rosa klump som... Flinkman, Lasse Flinkman. Lasse Flinkman! Men man kan forma så här. Hon hade massa ungar. Anita Sten. Nej, hon hade massa ungar, konst. Barba, och... mamma, barba, ja. Pappa. Barba, barba, mamma, mamma, mamma. Mamma. Här har vi. Kom igen, Michael. Ett namn. Det första är, kan vi hoppa över. Slutet på namnet är någonting som Claes gärna kunde visat. Snoppen. Nej, inte riktigt. Magen. Snaren. Ännu fulare. Nyllet. Snorren, snoppen, basen, kuken. Ja. Kuken. Nej. Inte hela, inte hela. Kuken. Ja. Nej, kuken. Nej, och så kuken. Ja. Jag vill ha. Ja. Och så på ser man sig bara på stockholmska. Backkuk. Om man säger arg på tyska. Arg på tyska, ja. Va? Ja, fast på svenska så ska du tyska till lite. Tyska till. Det är inget språk. Alltså, det är inget språk. Nej, det är inget språk. Om du tänker som på Röde Falkenberg fast tyska. Det är tyska fast det är inte tyska. Nej, exakt så är det. Perfekt. Vadå, är du argst? Arist. Ja, ja, nästan. Lite mer. Acht. Arch. Och så en bil. Benz. Arch Mercedes. Jag fattar du vad det är. Och så är det i däremellan. Archimedes. Archimedes, ja. Oh!
Vi befinner oss i pittoreska Brännkyrka och jag tror att vi alldeles snart ska ha skyttarna på plats inne i hallen. Möller mot Pettersson, möjligen med fördel Möller eftersom Thomas käkat vietnamesiskt och har en ganska tuff tarmsituation. Vi skjuter luftpistol och det är 4 skott vardera. Thomas först ut, som skjutit förr, kom bland annat på en fin femte plats under DM i tjuvskytte nyligen. Där sitter den, en helt okej femma. Så är det Måns Möller från Hässelby, Sverige. Som faktiskt inte avfyrat ett vapen sedan han gick ur pingströrelsen för några år sedan. Oj då, den nya! Ja, det här blir tufft det för Thomas. Som lägger an för sitt andra skott. Nej du Pettersson, en etta vilket ger hallänningen 6 poäng totalt. Måns igen då, provar fire goggles som alternativ till sina vanliga flip-up linser. Men det blir bara 2 poäng, vilket innebär 11-6 till Måns efter 2 omgångar. Thomas tredje, fördel Måns alltså. Och där vaknar Pettersson, en 8, och han glider upp på 14 poäng. Och då är det dags för Måns, och det här är tredje skottet som kommer där. Ja, en 3, men det betyder ju 14 lika totalt, och nu tror jag att Thomas skulle mått bra av lite imodium. Det blir en 6. 20-14 till Thomas och Måns behöver nu 7 poäng för vinst. Tänk inte på flickvännen nu som dumpade i fredags. Ja visst, han piskar in en 9 och vi har en vinnare. Det blir Måns Möller som plockar hem pistolskyttet med siffrorna 23-20. Både kungen och Peter Forsberg har ju en stark relation till is. Peter Forsberg spelar i hockey och kungen är curlingförälder. Själv så föredrar jag is i en ganska stadig och bra grogg måste jag säga. Men vi svenskar har ju rent traditionsmässigt väldigt bra erfarenhet av issporter. Vi är duktiga i bandy, det är curling, det är hockey, det är skridsko. Men när det kommer till konståkning, då får det nog gärna vara ryskt. Förnamn vanligaste Igor. Ja, nej jätte Ivan. Ja, kvinna. Ivana. Ja, Ivano, Ivan. Skit efternamn. Skit efternamn. Vad står det? Vad står det i slutet på filmen? End. Ja, på svenska. Slut. Ja, och sen en svart fågel i träden. Massa med fåglar som står. Hela Uppsala är full till vad är det massa? Vadå? Vad heter de? Inte ett skap. Det är en massa fåglar som i flock svarta som flyger. Jag vet inte. Okej. Kort. Va? Kort? Nej, mindre. Ja, det är en massa små flockfåglar. Kråkor. Staror och skator. Ja, de andra. Ja, de andra små svarta. Bryt sönder det. Nej, okej. Kan du börja på något annat? Agato här. Now sjöng en liten joint. Du drogar inte, nej. Nej. Förna tillbaka igen. Ja. Om man har i ögat finns det lite ett på i. Lins. Iris. Ja. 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 Ta bort det. Irina. Tack. Irina. Irina, slut. Kaja, för fan. Jag glömt. Jag tror... vad skjuter man så här? Man har så här pipa. Ler du väl? Ja. De behöver man inte locka med så här. Duva? Fågel. Danska Kalle Anka, Anders. And. Ja, bra. And och sånt det är billigt. Där Thomas köper sina skjortor. Han köper dem på... Rea. Ja. Myrna. En hockeyspelare. Ja, men det här hette ju han i förnamn, kunde du säga. Ja! Där fick den lyser ut. Andreas, och som normen säger... Hej du! Ja, nästan. Hej duck. Hej. Okej, Kanadas flagga, vad har de? Ett lön... Lönlöv. Ja, Andreas löv. Andreas löv.
Lönnlöv, Eklöv. Han, Boklöv. Inte Andreas Boklöv. Nej. Andreas, jag vill hon dig. Nej. Adelöv. Ja, men nu, varsågoda. Nej, men är det du och jag? Är det vi? Vad gör du? Men var är de? Vad är detta för något? Men detta är något äckligt. Det här är något mycket märkligt. Jag är glad. Det är skägg. Är det skägg? Jag har inte kommit så långt än som till skägget. Jag är fortfarande det här. Malena, det behöver inte vara skägg. Men herregud, har det aldrig slut? Nej, men vad fan, jag var på något här. Men vad är det här? Men för fan ingen sport. Det här är ju någonting, det här är ju... Vänta! Vad roligt! Vad är det? Det är ju en kärka här nere. Ja, men du vet vad det heter, Rodel. Rodel är rätt! Ja. Bravo! Nej, men jag tycker det här är Percys pågar, eller Percys pojkar som vi säger på svenska då. Att det är imponerande. Tänk ändå att alla dina söner har blivit så bra på ishockey. Ja. Percy ska bli, han ska få upp intresset för mig genom att bli mega kändis, va? Så det är inte bara Percys bågar, han ska göra MC-magasin, Percys bågar. Han kommer konkurrera med ditt program, göra heminredning, Percys bågar. Han kommer göra såna här, vad heter det? Han kommer att göra såna här stavgångsprogram, Percy tåga. Må bra program, Percy yogar, ja. Matlagningsprogram, Percy rågar. När han är klar, han kommer vara mega kändis. Och sen går det som det alltid går. Vi kommer få läsa på löpet, Percy drogar. Är det här sant att du alltså äger en golfklubb i Spanien? Det stämmer mycket väl, ja. Som Sean Connery är medlem i? Ja, det stämmer mycket väl det också. Det är rätt häftigt. Jag har faktiskt spelat på honom också. Har du gjort det? Jag har förlorat. Ah. Jo, han, då, men du är van. När man spelar med Sean Connery så måste man förlora. Ah, ja. Måste, annars får man aldrig spela med honom igen. Ah, jag har spelat minigolf med Ulf Brumberg. Ja. Ja, det är så bra. Jag måste få säga det också, att jag tycker det, alltså, jag gillar ju min person, men det är inte rätt mesigt. Alltså, Malmö Redhawks. Det heter Redhawk. Alltså, skulle det ha något maffia liksom, som liksom Malmö Dinosaurs eller Malmö Rattlesnakes eller Malmö Hookers? Ja, men det... Och jag menar Redhawks, hallå, liksom, nu när det är sådär maffigt på arenan, de kommer in genom spelarna gör en te genom björnhud och det är eld, vad ska ni göra? Kom ut ett fågelbo liksom, en daggmask i munnen och börja plocka pinnar. Det håller inte. Det håller inte, det håller inte. Om jag säger The Big Red Machine, vad säger ni då? Det är han Göran Persson på solsemester. Nej. Kan ni? Krutov, Larionov, Fettersson. Ja, ni får rätt för det. Det är det amerikanska smeknamnet på det sovjetiska hockeylandslaget. Bravo. Ja. Varför sopar en curlingspelare? Det är ju 80 spänn i timmen, rätt med tid. Hemma hos mig är det för att jag inte gör det. Men det är för att bestämma längden på curling. Vad heter det? Stenen? Så det ska gå längre? Alltså, styrfarten. Farten och längden. Styrfarten, det är alldeles riktigt. Okay. Bra. Vad innebär grönt sken på mållampan i hockey? Nu får du svara. Ja, jag tror att det betyder att Salo står i mål, så det är fritt fram. Kan det betyda, kan också betyda att de har gjort mål. Kan också betyda att spelet är avblåst. Fel svar. Va? Ja. Vem brukar kallas för frimärket? Det är Göran Persson. Ja, han är lite tagg i kanten och får slicka honom där bak. Eller också, kan det vara Corey Hirsch? Corey Hirsch, alldeles riktigt. Hockeymålvakt i Kanada. Förnedrades av Foppa. Alldeles riktigt. Många tror att Foppa tjänar otroligt mycket pengar, men jag tror inte att de här NHL-proffsen de överdriver lite. Ungefär så här som amerikasvenskarna i deras brev hem till Sverige på 1800-talet. Kära vår far.
Det här i Amerika går allting gilla gång. Kristina hälsar att afrikanen blommar. Jag tjänar 250 miljoner dollar som år. Vi här har vi allt. Vi har George W. Bush. Vi har Johnny Cash och Bob Hope. Hemma har ni Göran Persson. But no cash and no hope. Här i men de missar ju otroligt mycket. Alltså en normal uppväxt som vi andra har, det får inte de vara med om, va? Man säger, jag menar, som en fem, när jag var 15 bast och liksom, då drack man mellan och trimmade mopeden och hade en sexuell relation med sin franska lärare. Och då vill jag passa på att säga, Lars-Erik, om du hör detta, jag har mig kvar. Året är 1992 och den 36-årige Pekka Lindmark tar SM-guld med Malmö. Pekka var aldrig någon träningsfantom, men blev ändå en av våra främsta hockeymålvakter någonsin med VM-guld och 4 SM-guld på meritlistan. Dessutom så har Pekka stått för en bedrift som bara 2 andra inom svensk hockey har klarat av. Vad är det för bedrift som Pekka har gjort? Pekka, Börje Salming och Kenta Nilsson. Det är väl de enda som har spelat i elitserien och samtidigt haft folkpension. Nej, jag tycker du ser så mycket yngre. Du har ju rakat av dig mustaschen helt, eller hur? Ja, precis. Ja, det har du. Jag har hört att den lever på en kennelklubb i Skåne. Kom där, lilla. Kan vi rulla bandet igen, eller? Vill du rulla bandet med Pekka? Ja, alltså, inte rulla bandet. Alltså, självklart. Här. En grej här skulle jag... Fan! Stopp! Har ni numret till den killen? Inget för dig. Nej, det, han är inte direkt självraggande. Nej, det blir helmätt om man kysser en sån. Han har inte sjungit med någon VM-låt. Ja, det har han inte gjort, va? Har han, du sjöng med den där VM, nu är det hockey. Feber. H-O-C-K-E-Y. Hockey. Hockey. Hockey, hockey, hockey. Det är Gustav Fröding. Jag fick... förnamnet är nästan sånt som man kan äta i bröd. Hamburgare. Flera stycken. Nej, nästan. Nej, den andra avlång sak man äter i bröd. Korv. Ja, fast ett herrnamn istället utan första bokstaven. Conny. Flertal. Va? Flertal. Korvar. Precis. Och sen så kan ett träd ha en stam. Ja, och sen så han som spanar till tjejer i serien. Oh, Stamberg. Stam. Är du kär i mig ännu, Claes? Gärna. Erik. Gärna. Sticker på somrarna. Bi. Nej. Massa i skogen. Solen. Bark. Nej, inte bark. Vänta, sticks för lite. Det tar som sticks. Hela Norrland är fyllt av mygg. Ja, bi. Ja. Nej. Mygg. Vad heter han för honom? Ja, Claes-Göran. Claes-Göran, mygg. Myggan. Myggan. Claes-Göran, myggan. Ja, och sen en stor som man ska ta sig över. Kulle. Om man är viking, den stora... Vi bygger upp en mot motståndarna. Vall. Ja. Vall. Ja. Och så går det inte ut, du går in. Vall in. Ja. Magnus Muren har blivit framröstad till årets man i svensk bandy 2 år i rad. Nyligen så fick han också ett mångmiljon erbjudande från den ryska klubben Vodnik. Ett erbjudande som han i sista stund tackade nej till. Och jag vill veta, varför tackade Magnus nej till detta? Det är ju rätt roligt, men det finns mycket smeknamn inom idrott och sådär. Och bland annat tänker jag på han, Robert Burakovsky. Han kallas ju för Burra till smeknamn. Och du heter ju Magnus Muren. Ja, det var allt. Det är rätt intressant, han Forshaug, att han är så fruktansvärt aggressiv. Alltså det hade nästan varit bättre för honom om han hade varit en hund. För där försöker man ju avla fram sådana här aggressiva beteende. Jag läste i veckan att de hade tydligen lyckats korsa en jämt hund med en pitbull. Det blev Sverker Olofsson. Ja, jag
får ju då tyvärr säga att jag är inte så jättehaj på bandy heller. Men jag har sett faktiskt en match en gång. Någon slags final. Och jag får säga att det var ungefär som att ha sex med släkt lampa. För att man fattar ingenting. Och rätt som det är så är det någon som tjoar den te och så sitter den där. Magnus tackade nej till Vodnik för att han inte ville vara ifrån familjen. Lite grann som Elisabeth Höglund som nyligen tackade nej till ett toppjobb på CNN för att hon inte ville vara ifrån Andreas och Ove, de två skatorna som bor i hennes hål. Det var inte helt snäll. De följer med. Det blir 3 poäng till båda lagen. Jag tycker det är för jävla roligt. Om man nu får välja frisyr, vad fan? Kom igen nu Martin. Nej. Får du ta den där? Bra. Ischias. Tyngdlyftning, brottning, bodybuilding eller varför inte Robert Gustafssons stora paradgren, gammal hederlig catfight. Listan kan göras hur lång som helst på olika möjligheter där vi kan få ut våra aggressioner. Tuffa sporter. Inte bara fysiskt. Jag har till exempel fått reda på hur oerhört små resurser svensk brottning har. Alltså här, VM-medaljen är ju en ofantlig bragd med tanke på de träningsvillkor som Martin har. Han brottas ju för Spårvägens brottarklubb. Jag tror inte ni förstår vilka träningsvillkor de här grabbarna har. Här tränar de här pojkarna alltså dag och natt. Nere på rälsen där mellan Gullmarsplan och Slussen. Ja visst, bland sprängstenar, stenbumlingar, stora såna här elkablar som går fram och tillbaka så här. Okej grabbar, 10 armhävningar på stället. 1, 2, 3, 4, 5. Tåg! Men äldre brottare, jag tycker det är bra Martin att du tar upp det här problemet. För det här är en grupp i samhället som inte får så mycket uppmärksamhet. Till exempel om vi tar hjälpmedel. Det finns ju nästan inga hörapparater specialdesignade för blomkålsöron. Det finns inte broddar till brottarskor. Men din insats kan göra skillnad. Sätt in 600 kronor på 19-1950-6 och märk talongen Måns Möller till Rådos 2004. Du har ju den största nacke jag har sett på en levande man. Eller på en människa. Det var jäklar. Det tycker jag är... Det är att ta i Martin. Men vad fan, jag använder nästan aldrig chips. Nej men Claes, han pratar fortfarande med... Ja så förlåt, ja förlåt, det var inte meningen. Jag var lite okonstig, vad var det med Martin? Ja. Du har ju också en nacke, säger jag. Ja men det skillnad från dig Claes, så har ju Martin hals och det har ju inte du. Nej men vet du varför, om du kollar bort med min hals har krullat så här på. Det är som en polojumpe va? Så det är det som är så jobbigt. Jag har också en hals, det är bara att den är nedstucken i bröstet. Jag tänkte bara tillägga med dig, Claes är ju gammal brottare också. Och jag tror att han har åkt på så mycket kast. Det är därför nacken åkte in i kroppen. Jag tillhör det lägsta kastet. Det var roligt sen när du drar upp halsen. Han är som en sköldpadda. Stoppa in en fingerskärta på honom. I vilket sammanhang talar man om tredje dan? Ja, måste vi vara dan efter dan efter doppar dan? Det är nog efter jul.
Det måste vara också judo eller i alla fall karate. Kampsporter, bra, alldeles riktigt. Vad får inte vara bredare än 120 mm? Det är fröken Sverige. Det, har ni ett annat alternativ? Något som har med hockey, hockey tror jag inte. Nej då, det är ett tyngdlyftningsbälte. När använder man örsnäcka och tandskydd? När man slåss med en hörselskadad. Ja, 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 det är säkert det. Är det ett svar? Nej. Jag kan inte godkänna det. Nej, men det är amerikansk fotboll, va? Det är rätt. Ja. Vad tycker panelen om proffsboxning? Boxning är bra. Det är ofta en fattig killes enda chans till att skaffa sig en riktigt rejäl hjärnskada. Alltså jag vill inte säga att man blir dum i huvudet och håller på med boxning, för jag har ju boxat själv. Varför la du av? Var det risk för hjärnskada eller var det... Va? Nej, jag låg ner mest hela tiden. Risk för liggsår då? Ja. Nej men alltså jag vill inte säga att man blir dum i huvudet av boxning, för jag är ju själv boxas fan. Men lite grann tänker man så här, liksom, hur goa i huvudet är de som har kommit på boxning egentligen? Liksom? Vad heter arenan? Jo, den heter ring och så är det en fyrkant med fyra hörn. Liksom. Jag menar, ska man hitta en hörn i en ring får man ju leta jättelänge. Liksom. Jag menar, man tänker ju direkt, nästa fråga blir liksom, vad kallar de en triangel, en tvåhörning? Eller, liksom. Och då tänker man ju så här gällande också, liksom, att, vad kallar de en triangel, en tvåhörning? Eller? Det man inte vet är att många av de här tungviktsboxarna, de vågar faktiskt visa känslor. Jag vet Holyfield på presskonferensen, jag vet han blev av med örat i Tyson. Då sa han på klockren svenska, han gick upp så sa han så här, då frågade jag, hur känns det? Han bara, ont det gör ont men det går, det är ont jag ska falla. Det gör nog ondare med ett stativ. Herregud, vad är det för människa? Det är en kvinna. Hon, om man har ont, om man är ett synnomän, så sitter man och... Man ojar sig. Ja, det gör man, för man... det är synd om dig. Det verkar, man lider. Ja, precis. Lidi och så första bokstaven i mitt namn. Lidia. Ja. Lidia. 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 Ja. Och så har man en stol och det är en sån här grej på. Det är en hundstol. Lidia Armstöd. Nej. Lidia. Lidia. Håll, hörru. Nej. Ja, nej, men du, man kan säga så här, om jag gör så, vad gör jag då? Kram. Ja, kram. Vi kan ta kram och så lägger vi in första bokstaven i mitt namn mellan första och andra bokstaven. Lidia Kammar. Nej, Karam blir det ju då, fattar du. Karam. Ja. Och så har jag runt halsen en Lidia Karam Shakova. Ja. Den islamske profeten, vad hette han? Vad heter han? Isak! Du går tillbaka, Alexa. Du åker till Fallujah och pluggar på. Ali! Mohammed. Ja, och efternamn. Mohammed, ta det lugnt nu. Man har kaffe och mums. Dopp. Kanel. Bulle. Ja, bull, ja. Bull. Ja. Mohammed Bull. Och du är tjock på engelska. Du är... Fett. Bullfett. Ja, och nu ska vi ha två bokstäver före det här. Du sa innan när man var dålig i magen, vad gjorde man då? Bajsar. Ja, om du tar första två bokstäver. Babullfett. Babullfett. Tack. Johan Oldenmark är 175 cm lång och väger 100 kilo. Det här är resultatet av 25 års stenhård träning som bland annat gett honom två VM-silver i bodybuilding. Men Johan har även hunnit bli gladiator plexus med hela Sverige och dessutom medverkat i en stor föreställning i Stockholm. Härom året så gjorde han alltså detta och vi undrar nu, vad var det för en föreställning som plexus deltog i? Lilla huset på prärien. Johan var huset.
Jag vill påstå på det där med att gå på gym, men det blev faktiskt bara en gång. Det var fruktansvärt jobbigt. Folk stirrar på mig hela tiden. Det lyfte en massa tunga vikter och på och stöna och så glodde de. De glodde hela tiden. Jag gjorde ju ingen skada alls. Jag satt bara i det hörnet och onanerade. Du går på landet, va? Förlåt? Du bor på landet? Självklart. Ja. Jag bara tänkte, tänk om du en sommar går ut och lägger dig och solar mellan två ängar så här liksom, och så kommer grannen förbi och så här, solar plexus. Då måste ju din fru svara mellangärdena. Det är värre när hon ropar på mig. Komplexus. Kan vi rulla bandet? Kan jag få se på den där? Ska du titta på dem igen? En sak, men jag vill se mer. Ja. Titta, de har väldigt, väldigt jämn och fin... Stopp! Där, se! Hon har som en spikmatta i ansiktet. Det är Peps Perssons syster, Peppa Persson. Peppa Persson! Och det är sant. Det är enda sporten där tjejerna måste raka pungen också. Va? Men detta är väl inte pungen nu? Nej, det är det inte. Det är inte. Men Martin, de har en väldigt jämn och fin solbränna. Alltså, jag undrar den där killarna, den där... Var det på solarium man gick? Alltså? Man på sådär jämn, jag ser en sån här stor autogrill där man sådär, trycker in ett spett. Så snurrar de så här, sex stycken. Omkring så här, långsamt. I en sån här 4x4 meter. Liksom. Välkomna till KTH-hallen och dagens kamp i bodybuilding. Lag väst mot lag öst och det är Claes och Annika som börjar. Inleder med att exponera pectoralis och Claes har ju precis som Annika C-kupa. Musiken är vald av Claes Malmberg, soundtracket till tyska vuxenfilmen Böse Mädchen. Annikas rygg, ja där händer väl kanske inte så mycket, men jag tycker att det här är en bra show överlag. Läckert Malmberg. Och då tror jag tiden snart är ute. Ja just det, och vi väntar nu på poängen. Andra också för den delen. 8-10, ja det är ju riktigt bra. Nu ska vi se hur lag Öst svarar. Vi ser Robert smörja in Thomas med grillolja för extra lyster. Och så några stängt dragon på det. Och visst blir man lite hungrig när man ser det här. Robert han brukar ju vilja förbereda sig på egen hand. Och visst, foten är kajpes och skakar oss. Och då ska det vara dags. Thomas, möjligen i något finare färg och form än Robert, men det ser vårdat ut på båda håll tycker jag. Och Robert retas lite med en lågt skuren byxa. Och så Thomas rektum som jag vet imponerar på domarna. Och där tafsar Robert lite på sin lagkamrat. Aj då. Alltså där drar ju ner poängen och det vet lag bäst. Men titta, vilket klipp Robert har i skinkorna, även om han fortfarande kan ana vattkopporna från förra julen. Och nu tror jag det börjar dra ihop sig. Ja, där är det över och nu ska vi se, klarar lag Öst 8-10? Det är frågan. Nej, det blir 7-55 för Thomas och Robert och det blir alltså lag Väst som tar hem bodybuilding. Det var det sämsta. Det var som att se en filmatisering av den onda, den goda och två fula. Ja, vad skönt. Det är allt man har gjort för att skriva. Ja, Robert. Ja. Jag är lite generad. Jag känner mig lite... Jag vill säga det. Det sätter sig alls så här när du går. Vi tyckte vi var jättefina. Ja. Jag fattar, jag förstår att du skäms. Hur kan du ha foten i kajpet? Jag fick duscha en vecka. Det var en mentor. Va? Var det Kilian?
jag bara kommer att tänka på en sak. Jag vet inte om det är lite sent kommer nu. Men jag kommer att tänka på en sak på det här med alltså, att det är för, att med italienska fotbollsspelare, de är ju själva väldigt kvinnliga, som är otroligt fåfänga om jag tänker på det. Man ser på ofta när man ser en italiensk match så avbytarna, de liksom går på kanten och väntar på att bli inbytta. Så går de liksom, de går ut med kanten så där. Och sen när de ska ta av sig stället liksom så bara så. Och sen drar de upp en handkräm ur fickan liksom såhär. Smörjer de in såhär liksom sådär. Och sen börjar de liksom bara Nej, vänta. Det där sista, det var från en annan grej förresten.